en ganska lång stund. Jag tänkte att jag skulle börja med att fråga er två. Vad har ni själva för relation till kapitalismen? Johanna, om du får börja. I stort så är det en stor tacksamhet för att jag lever i den här delen av världen och för att jag lever i den här tiden. För man behöver ju inte gå särskilt långt tillbaka i historien för att saker ska vara rätt jävliga om man jämför trots allt med hur vi har det.